apotek. Hej. Ja. Tjena. Jo. Tack så jättemycket. Hej då. Hej, kan jag hjälpa dig med något? Tja, ja, min näsa rinner. Jag snuvar. Är du förkyld? Jag tror det. Mm. Då kan vi gå till förkylningshyllan. Okej. Den här nässprayen är bra mot både nästäppa och snuva. Ja, okej. Tack så mycket. Är det någonting annat jag kan hjälpa dig med? Ja, jag har lite ont i huvudet faktiskt. Har du huvudvärk? Ja, jag har huvudvärk. Då kan du behöva värktabletter. De här funkar jättebra. Okej, tack så mycket. Jag känner mig liksom varm. Jag tror jag har feber också. Mm. De här värktabletterna är även febernedsättande. Ja, okej. Ja, men vad bra. Tackar. Finns det någonting annat jag kan hjälpa dig med? Ja, plåster. Då kan vi gå över till såravdelningen. Okej. Här borta. Mm. Här har vi plåster då. Ja, men perfekt. Vad där? Jo, jag skulle behöva bindor och tamponger till min syster också. Absolut. Intimavdelningen har vi där borta. Jag får tacka så jättemycket. Det är ingen fara. Hej då. Hej då. Tjena. Hej igen. Hittar du allt du behövde? Ja, det har jag gjort. Mm. Då blir det 239 kronor. Okej. Okay. Betalar du med kort eller kontanter? Kort. Kan du stoppa in kortet? Så godkänner du? Så, vill du ha en påse på det? Jättegärna, tack. Sådär, då får du en trevlig helg. Ja, men detsamma. Tack så mycket. Ingen fara. Hej då. Hejsan.